Han har startat. Gå in i första böjen på asfalten. Inget speciellt ställ, rakt och fint. Och upp mot PGs. Ladan. Lugnt, fint. Tydligen ett väldigt bra fäste idag. Kom upp mot PGs kurva, fortfarande ett bra spår. Svixten alltså ifrån Ragunda. Lite brett i första böjen. Upp mot PGs. Det är svårt med väghållningen på den här Opel Ascona. På asfalten. Gå in i första böjen. Få bra ställ på asfalten. Fint spår rätt upp. Och ett ordentligt ställ i vänstern före PGs. Vi får se om man... Bra ställ redan nere på asfalt och hitta precis rätt spår upp. Öser på rätt bra före PGs. Kom in med... Det är våran domare idag, som är med samma namn. Ja, fint spår, en liten returkast på han i före PGs. Han förlänger det. Det går lite bökigt in i första kurvan, men han har ett bra spår ur. Och så upp mot PGs lada i vänstern. Fortfarande ett bra spår, går lite sakta ser det ut härifrån. Vi ser om han... Ja, en bra första kurva. Och det är bra sång i Opel. Lite försiktigt där i första vänster före PGs. Och så kör han försiktigt. Och här är det sång i Forden. Han har hittat bra spår redan i första böjen. Och här håller vi inte igen någonting heller, utan utnyttjar hela vägbredden. Och ett ordentligt ställ på asfalten, och det innebär att han får en rak spår upp mot första vänstern. Och de är lite försiktiga grabbarna idag. Och Tony, han har startat. Han har hittat första böjen. Och han har kommit igenom den. Bra spår har han där. Vi ser du går i vänster då före PGs. Ja, det tänds bromsning. In Opel Ascona. Han sponsrar utav däckservice i Östersund och Järpen. Vi får se vad de kan göra åt det här. Han åker på Kumodäck nu i alla fall. Lägger upp bra ställ, mycket ställ. Tvärstopp nästan. Fort och fint. Upp mot vänstern då före PG. Ja, bromslys där också. Ja,
karossen som skiljer det mesta förstås. Det sjunger fint. Och Janne han åker alltid fort. Det var inte mycket bromslyt men lite grann tändes det då. Första böjen. Lugnt och fint. Bra spår. Rätt upp mot första vänstern. Och det håller bra igenom där. Lite bromslyte. Vi kan fylla det med något. En första böj som är riktigt hyfsad. Och även andra böjen går bra. Det kastar lite grann där. Så kommer han in då. Täpper ut. Jag kan den här backen. Fin första böj, ut mot första vänstern då, och ordentligt kast nästan ner i diket där, men ingen bromslys i alla fall. Böjen, lugnt och fint, och så har vi då första vänstern. Ja, det går jättefint med den pizzaräsen runt PG-sladan. Och ett hyfsat spår, lite ställ där på asfalten och så får han ett retur inne på gruset. Ska vi se hur han klarar och vänster för PG. Försiktigt kommer han där, smygande runt. Se om han kan göra någonting åt Mattias Hägg. Det är väl den första då som vi på fullt allvar tror ska kunna rubba honom. Och det är bra fart på gubben. Naturligtvis i Opel som han alltid har gjort. Och här kommer han mot första böjen då. Det är alltså pappa till Mattias som ligger nu på andra plats. Vi får se om han kan spöa sonen. Sätta han på plats. Jag tror att det är slut på de tiderna nu. Ordentlig fart på det här skrotet. Ja, mycket fint kurva. Och det dundrar bra inne i V4-an. Och så brunt PG, bromsar inte mycket där, kan det komma igen. Även han. Ett liknande vi ser för mål, ska vi se om han nu kan matcha Kenneth upp för här. Inte lätt på foten den grabben. Det hörs nu när han går upp då emot första vänster och får lite kast. Första gången han åker i den här backen, men han är inte blyg.
lugna lite grann där. Före PGS. Ja, då har fin flyt. Det går han fint in i första. Hittar rakt på så går han har startat. Hit på första. Börja om. Kommer rätt. Ingen som helst har aldrig vunnit någon. Hitta ett bra spår. Backtävlingen han kör. Får vi se om han klarar det då. Han är C-förare. Det brukar ju vara vilda grabbar det. Den här farbror som har kört hur länge som helst. Grejer över hela stan och fick ihop den i alla fall inför tävlingen. Och här har han passerat första böjen, ligger lite långt ut, kommer bra in i alla fall och bra tryck. Riktigt fint där i första vänster. Runt vägen då. Körförare. Hasse har åkt den mycket länge han också. Och han har en mycket bra preparerad Opel.
är hyfsat upp runt BG. Dick Eriksson har gjort det i många år som kartläsare alltså. Men nu ska han visa mäster var skåpet ska stå. Det går hyfsat genom vänstern. Släpper inte för mycket på gasen tycker jag. Lugnt och fint där och så petar ni nästa växel och så är det rakt spår upp. Lars som i vanliga fall åker ishästen med den bilen. Och det är mycket klös där bak i motorn men den är svårstyrd naturligtvis. Kanonåk ibland. Ska vi se, han klarar första böjen. Ja, bättre än pajen i alla fall. Lite retursladdar. Kom igen nu, håll i ratten. Så gasar vi lite grann, Eilert. Inte bara avvakta hela tiden. Kom igen nu. Han också med hästarna kommer runt PG.
böjen. Bra flyt igenom där. Bra spår upp mot första vänster. Släpp mig på gasen då. Där han startar i alla fall. Som första böjen då. Så hittar han ett bra spår. Första vänster. Nej, det är inte så mycket släpp som det är. Lite lugnt genom första vänstern, före PGS. Lite lian lej kanske. Passerar första böjen. Kommer fint spår in. Vänstern. Ska vi se hur det går runt Vegasladan. Kom ut där då ur första böjen från asfalten på gruset. Hitta en bra linje genom vänstern. Så runda han. Egeron. Den första vänstern bra, lite försiktigt åk de här rallycross-killarna. Som ni ser, en också en sån gammal kutryck. Nytta nu gruva av vinterdäckorna för att få hit ner till Sollefteå. Nu ska vi se hur det går med sommardäckorna på. Det ser fint ut. Han åker också kutryck. Rallycrossbana i 15-20 år. Kommer tufft in genom första vänstern. Upp mot flyget. Och de brukar gå fort också. Ska vi se hur det går för Lennart då. Lite blyg genom första vänstern där. Med fjol att komma runt Vegasladan. Där hade han ett växellådsras i fjol. Ska vi se om det håller i år då. Fick ett kast där i första vänstern. Liter. Och det andra backtävlingen som den här gode mannen kör. Och hyfsat upp till Vegasladan. Där har vi rullat igång. Första böjen. Glider ut lite grann men hittat bra spår ur. Rakt mot första vänstern. Den 480
det till och med. Det är nästan ut med det. Gå in mot första vänstern och asfaltvänstern. Väljer ett spår på utsidan. Kommer rakt in och emot sen. De brukar ju gå ganska rakt de här sommarna. Vi ser hur den går av för. Man är snabbare än Eriksson. Det är hårt där, det är framhjulsdrift, vi ska se. Det går fint, det är rött stege. Till asfaltböjen. Och så drar vi på då. Det är man åker på ordentligt när ni ser vilken fin boiler den har på taket. Egon Byström från SMK Sundsvall. Fjädrar, han har lånat bil i Det kommer ett par söner också så småningom som vill sätta han på plats. Han har en väldigt fin bil, Lasse. Han firar faktiskt något väldigt speciellt för det. Men inte Anders, han kallar det för Bouquet. Han kör en fyrdörrars. Sten Parne Volvo, så han tar gärna med sig passagerare på vägen upp såvida han är in i kappan. Det går ganska fint för han är uppe här nu förbi Peges lada. Och så får han till det lite grann då i första böjen så han är ute och kastar på ner i kanten. Hittat hyfsat på sen i alla fall i första vänster, kastar lite grann i utgången där också. En gammal Amazon från 1970. Har haft ett förflutet som rallybil den här bilen en gång. Och det är en B20 motor på 2340 kubik i den här. Det är
99. Han varvar på ganska fint upp över här, får en bra vänster. Bra gasa. Här kommer han med Q-tryggen upp mot Segers kurva. Bromsar lite grann, får ett litet kast. Kom ändå hyfsat in. För Kai, han kör ju fort normalt sett. Kommer bra runt på linjen. Sponsor han. Och Edlund smeker Nyland. Jag kan förstå att Odals företag har med en Västeråskille att göra, men någonting är det. Nej, kanske. I första böjen. Det är fint ut. Bra spår. Upp mot första vänstern. Går lugnt och sansat igenom. Kommer in i BG. Det vill inte vara så där riktigt framgångsrik. Kanske backtävling. Får se vad han kan göra nu då. Jag hade lite problem med dippen på morgonsidan här. Här in i första böjen ska vi se om han kan sätta pappa Lasse på plats. De brukar ju tampas som... De brukar vara på prispallen, alla tre har hänt till och med. Går lugnt och fint runt BGS. Som har gått igång. Kommer med också en vit PV. De är farliga de här, då ligger i topp PV-erna. Vi ser vad Karin kan hitta på. Om hon kan slå Anna Sundström. Möjligen. Det går lugnt och fint. Förbi PGs ladan. Passerande BG:s lada här fint. Mm.
genom första böjen, rakt ut på rakan upp mot första vänstern. Runda PG-snådan. Tommy Bergman har startat och han kommer rätt bra ut ur första böjen upp då emot spegelsladan. Slå inte av riktigt lika tidigt som de andra kanske. Ja, här kommer Sällstedt på tre cylindrar uppför. Det har hänt att jag har fått. Kommer fint genom första böjen. Från asfalten in på grus. Kommer bra in i första vänstern. Nej, det här är alltså sonen. Den förra var pappan. Får vi se om han klarar av fadern då. Han är på väg upp för backen i alla fall. De har ungefär liknande motorer i. Det måste man göra om man heter Nygren. Kom från Hede. Kommer ut lite långt kanske i första böjen, men hittat bra spår. En Ford. Fan, Forden alltså. Går bra upp mot första vänstern här. Han tar första böjen, lugnt sansat. Hittat bra spår ut. Och det är en PV så du förpliktar ju. Det är ju ingen PV som är sämre. Ja, man har
lyckas inte så bra i Lima nu första deltävlingen, där blev han sexa. Och han lyckas inte så vidare bra här heller i första start, för det gick lite för fort in i första böjen, så han fick stanna och vända. Ta om. Ingen lättkörd apparat här, det är mycket, mycket hästkrafter igen. Och här kommer Jörgen i sin Amazon. Det är inte 122 som kommer, utan det är 123 Niklas Nyman ifrån Vännäs MK. Det är son till Bouquet Nyman. Ska vi se om han har bättre Bouquet på höger fot. Vi har startnummer 82, Magnus Strandberg, som kör före upp. Då i den här klassen. Ja, det går jättefint genom vänster före Pegis. Det är hur han rundar Pegis på honom. Mazda som är röd lackerad, det är inte vanligt, det brukar vara blå och vit. Men här kommer han i alla fall. Fort går det upp runt. Och ser ni här, här ställer de ut ordentligt. Kanske kan gå lite fortare, ska vi se då. Försiktigt genom första böjen och ut på gruset och så går det. Sjunger det fint i sexan på den här. Snygg bil. Här kommer han på gruset. Så hittar vi ett bra spår då, ja, mänsan. Upp runt spegeladan. Gasar lite grann ner då. Där gick han igång på en lång kurva i år också som i fjol. Lite svårt med den här böjen då också. Det är så lågt den här folkvagnen, han går nästan under. Rallycrossbanan. Han är inte dålig ute i rallyskogen heller, för gudarna veta. Här har han fått fart på skrot idag. Och så passerar han då ladan, går runt där. Det borde han kunna göra, för det här är en mycket rutinerad herre. Och han har ju den förmågan att köra fortare och fortare för varje åk. Det går häftigt in i
första vänster när du får se om det går kanske här. Lite tveksam in i första böjen och så kommer han då för spel. Ganska bra. Den här mantan, han går inte riktigt ren. Och där var han snabbt inne med trean och så går han på trean nu. Och så växlar han fyra och så går det skaftet upp. Det är en Sierra Cosworth med andra ord. Fyrhjulsdriven. Typ av Toyota, Karin eller Karina eller vad de heter alla. Och här kanske det kan gå lite fortare då. Sune har ju åkt en gång förut också. Men det är klart, står man stilla i dike 3-4 sekunder också. Genom den här kurvan så ser man klara den då. Och en tur. Ja, ut mot stan och backen.
mycket ön har ju sett att det är ner i kvarteren. Thank you.
Radio
Sune, han har möjlighet att sänka sig nu. Kom igen nu Sune. Mm-hmm.
Bra driv ut genom vänster.
kan göra det. Och han är lite bra bit genom det. Sunne, ni kastar lite för mycket där. Rakar på. Kurvan kanske går fort i alla fall. Det är klart att det ser alltid enkelt ut. Thank you.
kör 17 och ser om man kan öka på lite grann då. Hela vägen upp. Där kommer han.
alla fall in 0678 vågen. Och då ser vi han snart här med ekonomikurvan. Där kommer han. Där han slutar på 1.08 och 6. Där går han i mål på 1.05.97. Gick han här.
1.05.48. Så inpåkningen pressar nu upp mot mikronomikurvan. Och däckarna klättrar över mål. Genom skogen, dyker han upp där nere. Så vi följer skogen och ser om han klarar. Så kommer han och kommer att gå med på mikronomikurvan.
Thank you.
Oh.
Thank you.
Thank you.